Hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Lego. Lego Star Wars The Skywalker Saga här på min kanal. Och idag fortsätter vi då där vi avslutar sist gången. Vi påbörjar ju åka till detta ställe. Och nu är vi framme här. Och då ska vi till här. Och bam. Yes. Och vi har, jag tror vi nästan till och med har, men nästan allt på detta stället dessutom. Så det är bara frågan. Var gömmer det sig? Uppenbarligen inte här. Nej, för det är utmarkerat på mappen din... Gamle... Och sen upp här. Aha. Ska vi upp här? Eller? Jo, det ska vi tydligen. Ja. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Åh, hej. Och sen ska vi... Ladajdadam. Vänta. Jag var någon. Hej. Hej ditt gamla spöke eller vad du nu ska föreställa. Vänta, vi gör bara så. Ladaj. Och sen går vi hitåt. Boxa lite på det. Vänta, nu har vi gått fel någonstans. Vi ska hitåt. Aha, vi ska upp här. Hur var det man klättrade upp? Så var det. Ja, precis. Och sen, bort med den, bort med den, och sen, bort. Jag bara i vägen grejerna här. Så, nej. Varför använder jag inte den med oftare? Ja, något sånt. Och sen nu ska vi hitåt. Aha. Vad? Vill ni ha oss egentligen? Dit ska vi. Okej. Hur... Vänta. Åh. Jaha. Jaha. Jaja. Jaja. Nej, inte du också. Sköja med mig. Den låten är, vad heter det, väderlösa? Det vet ni va? Hej. Nej. Ja, och sen då, bonk. Så. Då går vi hitåt. Vänta, vi byter ut mot Mandalorian. Kanske är bättre förresten. Vänta, vad har vi här uppe? Ingenting, vad jag vet. Är vad vi vill åt just nu i alla fall. Och sen, ja precis. Och sen då, boink. Och den. Och. Åh. Vi behöver byta. Till dig. Nej. Vänta, hade vi inte någon vi kunde... Nej, då behöver vi väl... Vi kör lite. Åh. Åh. Yes. Och sen, böj till Mandalorian. Om vi nu... Vi behöver... Nej. Aha. Aha. Jaja, om du... Och sen... Så. Jaha. Amen.
klant. Vänta, stopp. Vänta, vad tog han vägen? Han var väl här nyss? Eller? Har vi... Nej, där borta, okej. Men, vad gör du här då? Mandalorian, du var väl ändå... Här borta nyss? Eller? Ja, då behöver vi leta upp det där jävla snöret igen. Vad det nu var någonstans. Det ska vara här någonstans, va? Ja, där är det. Eller snöre och snöre, hopprep, whatever. Aha. Jag antar att vi ska upp här, va? Aha, ja, ja. I see. Mandalorian. Kan du bara få en... Ja, och sen... Och du då? Aha, vänta. Och nu? Ja, bra. Och sen behöver... Nej! Mandalorian tar tag där. Och sen behöver denna människan hitta typ ett sätt att ta sig upp. Hur då? Jo, jag har en idé. Okej, okay, ja. Vi byter då till... Vänta. Du, vi byter ut dig mot... Vem ska vi byta... Ja, nej, stopp, Elon. Eller vänta, det kanske funkar. Om vi byter ut mot dig, så. Här nere gör du faktiskt ingen nytta. Vänta, stopp. Jo, precis. Vi byter ut mot Mandalorian. Sen ska du få byta ut mot dig. Sen bryter vi dig på mitten. Sen hoppar du hit. Sen byter vi ut dig mot dig. Och sen bryter vi dig på mitten. Va? Nej, men lilla ben. Stå kvar. Så. Och sen ska ni få byggas ihop. Du byter vi ut mot dig. Sen. Åh, hej. Och sen tar vi den. Så, tack. Jaha. Någonting med. Vänta. Special power. Okej. Okay. Special power. Där har vi dig då. Okej. Du. Åh, hej. Ah, hej. Och sen... Är det fel... Ja, det kanske är fel håll. Så. Så. Hopp. Och sen, du. Jag vet inte om det är rätt nu.
Nej, vad hände nu då? Gong. Jaha, vi behöver byta då till dig typ. Cannot reach patch stranger. Vänta. Om vi ställer oss här då. Jaha. Det är någonting med den vägen. Vänta, vem är du? Ja, nu fick vi någonting som vi inte var ute efter. Vänta. Nej. Va? Är det jag som är halvt korkad? Eller vad är det frågan om? För nu har vi tagit det. Vänta, vad har vi här? Så. Ladaj. Vad har vi här inåt? Okej, vi... Jaha, vi behöver byta gudde. Och varför har vi den och inte den vanliga? Det är fel. Ja. Den är också fel, har jag en känsla av. Mining door. Secret lab stash då. Wrong. Då har vi bara den kvar att testa. Okej, ingenting passar det här. Ja. Det är väl bara typ gå tillbaks och kläja sig lite till i huvudet. Oj. Vad gjorde vi där? Den... Vänta. Det är inte som så att det är grejer vi behöver bygga ihop där borta förresten. Och sen då. Hopp. Och sen går vi hitåt. Och sen gör vi så här. Och sen. Nähe. Jag tänkte om det var någonting som det brukar vara. Att man behöver bygga liksom. Men jag har inte hittat hur vi bygger ihop att. Om man nu ska bygga vi så här. Där var någonting. Där var någonting. Vänta. Känns som typ att man ska... Denne. Nej, vi byter då till... Det var inte ens rätt gubbe. Men där låg det. Åh hej.
Och nu då? Ska vi... Åh! Om det inte är... Vänta, och nu byter vi då till... Vad vi nu har dig. Är det... Okej, han ska hit alltså. Ja, då behöver vi i alla fall ta oss tillbaks här. Vänta. Detta skeppet kan vi inte göra någonting med, va? Nej! Och sen då hoppar vi. Vi hoppar högre, högre. Och sen där. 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 Det är tur att det får gå bra någon liten gång, tänker jag. Men hoppa upp. Upp, upp. Går vi till detta. Till detta. Hallå? Hopp. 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 Nej, men. Vad är problemet? Settings. Då är vi tillbaka igen. Och. Mellanåt är jag typ. Nej. Fel. Ner. Och ner. Nej, men. Kan du bara. Så, tack. Emellanåt är jag kåkad typ. Nej. Så. Vad är vi? Är vi på rätt sida? Nej, det är väl klart att vi har ramlat ner. Eller? Ja, precis. Så, vi... Vänta, vi byter då till Mandalore. Nej, det var fan inte ens Mandalore. Så. Men, det var inte dig. Jag vill inte ens... Så. Och sen upp här. Bam, bam. Bam, bam. Så, då är vi uppe. Och sen nu byter vi till dig. Och hoppas. Och sen. Ja. Okej. Okay. Jag kastade han. Nej, men igen. Kastar jag hur. Vänta. Vänta, vad ska vi? Det är fel. Eller? Nej, nej. Vi stumpar dig då. Jaha, vi fick över honom. Jag trodde inte... Aha. Nu behöver vi då byta till Mandalorian. Ja, och sen... Hoppar vi dit. Och sen hoppar vi... Nej! Dumpa. Släpp. Släpp. Men! Det är svårt. Så. Och sen hoppar du dit. Bra. Och sen dit. Så, bam, bam, bam. Och sen behöver vi... Vänta, vad är du någonstans nu då? Ja, du står kvar här nere. Och bara... Chilla läget. Vänta, vi byter ut dig mot typ dig. Sen går vi hit, sen byter vi då mot dig. Så.
Och sen byter vi tillbaks. Så. Ja. Och sen bort med den. Så. Nu. Har vi. Man är inte låst upp skeppet va? Nej. Det verkar inte så, nej. Men då i alla fall. Ska vi. Vi tydligen. Mustafa Space. Yes, då åker vi dit då. Och hoppa. Vi försöker ta och göra det sista här. Så slipper vi det nästa gång, tänker jag. Och nu. Ska vi. Speak with the missions giver. Vad har vi han då? Där. Om vi nu hittar han. Vi ser. Där har vi han. Ja. Yes. Och nu. Jag kan inte. Åh. Defeat your enemies. Okej. Det är så pass. Det är det vi ska göra. Nej, var är ni? Där. Var är ni någonstans? Där var någon. Och där. Vänta. Och sen, där har vi någon. Där. Ja, han. Ja, stöttade heter det. Så. Och. Bam. Eller? Nähä. Ja. Bam. Sen. Vad är nästa? Där. Så. Gött. Och nu. Ska vi åka hit till han igen då? Och. Mm. Det är skott. Va? Åkte vi helt plötsligt in i denna? Vänta, var är han då? Han är där. Kan du bara stå still? Var är han nu då? Jag vet inte. Jag har tappat. Nähä. Jo. Så. Va? Ett skott. Jaha, vi är redan här ju. Till. Vad sa vi att vi skulle? Ett skott gång. Destinations. Dragon. Ja. Då. Det var nu vägen. Där. Vad gör vi här inne då?
Men, ja. Där har vi någon. Vänta, där var någon va? Eller? Bam. Där var någon. Nej. Hallå eller? Där. Kom igen då. Ja, tack. Jag tog han vägen. Var är han? Han är där. Inne i smeten. Check. Bam. Antar jag. Och nu. Jag tog han vägen. Där. Har vi dig. Och sen. Vad är detta? Men. Där. Men. Kan du slida, skida på mig? Där har vi någon. Och. Där. Och. Nähe. Men. Jag håller på. Men. Störande när de. Och jag som är så värdelös tekniskt rent ut sagt. Att flyga. För när jag väl har lyckats få dit min kamera view om man säger så. Då har jag dött. Eller. Nej. Då har jag inte alls dött menar jag. Jag menar då har ju för fan de hunnit. Flöj därifrån. Eller. Jo, precis. Flöj därifrån. Ja, det är precis det jag menar. Och sen. Där har vi igen. Om jag nu hade. Där är det. Sen har vi igen där. Och sen har vi igen. Där. Så. Mm. Yes. Okej. Oh, nice. Menar jag att vi fick det skeppet nu då? Japp, jag antar det. Faktiskt. Eller? Vänta. Nej, det var fel knapp all the way. Ja, det fick vi faktiskt. Då kan vi köpa den. Den var liten. Men ja. Nästa gång tar vi då typ den då. Antar jag. Och sen köper vi den. Och vi köper den. Ja, precis. Och sen nu går vi då dit. Och där. Ja. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort. Tumma upp klippet, kommentera. Prenumerera så ses vi nästa gång här på min kanal. Något helt annat så ni får ha så länge. Ära. Oj. Oj. Där har jag lagt.